biljetten landar i Harare. Du ska komma in i bolaget en dag. Det är då Jens Sebastian Karlsson en stor applåd. Sen så har vi bandet startsländning och bilmekaniker ifall det är något som händer på firmanbilen. Då har vi Lukas Arling på pianot. Ge han en stor applåd. Och då är det dags för mig att komma in och åka gitarren. Så kan jag låta så här.